Stadsmissionens. Yeah, Stadsmission. Elena! Sono i paparazzi! Hej då! Hej då! Ska du gå nu? Hej då! Bättre nu? Lena, kommer du till klassrummet? Bara. Hej, jag heter Stadsmissionens och arbetar på Stadsmissionens skola. Jag har varit huvudansvarig och tillsammans med många andra fått ordna öppet hus på skolan idag, lördag den 21 april. Och det är lite festligheter, man får träffa studievägledare, man får träffa lärare och dessutom studerande på skolan som kan berätta hur det är att studera här. Ja, det är väldigt trevligt på Öppet hus, så jag hoppas att ni kommer att gilla vår lilla reklamfilm. Det känns alldeles jättevarmt. Det känns jättefint och det känns som att värdegrunden är jättebra. Det är huvudsak. Jag är jätteglad. Jag tycker det känns jättebra. Ja, det känns jättebra. I have a heavy heart. I can feel it when you kiss. So many men stronger than me have turned their backs out. Skolan är fantastiskt bra. Jag har precis flyttat, kryssat i 5 år på allt om hur fantastiskt den skolan är. Och hur många av mina vänner som jag skulle kunna rekommendera att gå i den här skolan. Och kärlek.